Örebro Hockey Play presenteras av Tandvårdshuset på Storgatan 8 i Örebro samt Restaurang Sapore. Varmt välkomna till ett uh, nytt avsnitt av uh, Studio Örebro. Uh, idag har jag finbesök här i studion. Uh, Kalle Gunnarsson, jättekul att ha dig här. Hur mår du? Ja, det är bra, tack. Mm. Uh, kul att testa på nya studion. Mm. <laughs> Vad tycker du? Det är fint, det har ni gjort bra. Nu mm. uh, snicker ni ihop uh, väl. Mm. Ja, vi har jobbat, jobbat länge med det här. Eh, bosatt i Örebro nu efter elva säsonger på, på andra sidan Atlanten. Mm. Eh, hur trivs du och familjen i stan och hur är det att vara hemma? Eh, jo men det är bra. Det tar ju lite tid att liksom acklimatisera sig. Eh, nu kom jag in i, det är lite sådär en period i början där allting är nytt och ska komma på plats och liksom få ordning sådär. Men eh, ja, det tog ett par månader och eh, lite ordning på grejerna. Så nu känns det som att man hemma liksom på riktigt och så får man en hel sommar hemma som, äh, ja det ska bli lite, lite roligt. Mm. Hur är, hur är hockeysuget efter, efter avslutade hockeykarriär? Det är ju noll sug efter att spela måste jag ändå säga. Äh, så det är skönt. Mm. Jag har kanske mentalt liksom bara stängt av den biten, men det är kul att vara nere och kolla i några matcher där äh, för hösten, äh, liksom bara som åskådare. Mm. Äh, och det var ju roligt liksom, att vara på ett event och se från den sidan och slippa liksom tänka på spelet och allt för mycket så. Um, så det var roligt. Um, så ho det hockeysuget finns kvar, men inte liksom mm. att spela. Det, det känns ändå skönt att vara klar med den biten. Vi pratade lite om det här innan vi, innan vi gick live här, så, um, Stanley Capsule-spelet är ju i sin linda nu med finalspelet. Du sitter inte uppe på nätterna och tittar? Nej, det är ju <laughs> lite taskiga tider. Mm med småbarn och sådär. Så äh, men jag följer ju med såklart, kollar liksom, äh, statistik och, och allting, lite highlights. Men nej, äh, inte sitta inte upp på nätterna, det, det blir för mycket. I måndags valdes du in i, i Örebro Hockeys styrelsekalle, berätta, berätta hur det där känns? Äh, jo men det känns bra. Äh, fick ju frågan här för ett tag sedan då, tidigare, ja, men i våras då. Äh, det var lite såhär, jaha, men vad, vad innebär det? Och man börjar fundera, liksom, är det något för mig, vad kan jag göra? Då var jag lite osäker först, men sen kände jag att det här blir, ju, det blir jättekul. Mm. Det blir en utmaning och lite lärorikt för mig också, så det blir en helt ny upplevelse. Det är ju rätt så kul att vara hemma och få ett sånt här uppdrag. Man känner sig för och mm. ser vad det är för någonting. Ehm, så det var lite kul att, ja, som sa, då, i måndags en invald och vara med på första årsstämman årstäm för mig. Och det var också en ny upplevelse, men det var kul. Ehm, så det blir spännande att se vad, vad jag kan tillföra framöver här. Mycket siffror på, på årsstämman, hur, mm. hur, hur, hur var den tyckte du? Ja, mycket siffror, det är väl kanske liksom inte <laughs> det jag kommer fokusera på så, men det var ju lärorikt, det måste jag säga. Jag har inte varit med på något förut, så vi bara se hur det går till och sen så var det ju mycket siffror, men man måste man lära sig lite också. Mm. Sen är det kanske inte min starka sida just i det här uppdraget då, att hålla på och, och flytta siffror hit och dit, utan då blir vi kanske mer sportsliga biten då, eh, mm. eller där jag kan göra nytta. Mm. Ja, just den sportsliga biten Kalle, vad, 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 ser du, vad ser du i den och, och i, i din roll i styrelserummet? Eh, nej, men det är väl någon som har kontakt och speciellt nu som eh, jobbar lite med, med klubben förra, eller ja nu i vintras då, eh, de har kontakt med tränare, sportchef och, och GM. Så, eh, och sen så är vi fortfarande rätt så färsk liksom från spelarsidan, har lite mm. annan eh, vy än eh, många andra kanske. Eh, så det kände också, det är kul att få det här uppdraget ganska tätt inpå att man lagt av. Nu är det ett år sedan då, men ändå ganska så, så nytt. Mm. Så då ser man ju fortfarande från den sidan och kanske kan mixa in och ha lite andra åsikter och lite andra synvinklar på, på saker och ting. Så det blir spännande. Du var inne på det själv nu, för den som var lite vaksam under förra säsongen så kunde man se dig i Bern Arena med lite jämna mellanrum. Men du hade ju mm. faktiskt en roll i, i och kring laget. Berätta vad du gjorde Kalle. Ja det var ju Nyman blev ju lite sjuk där med, med covid och var borta ett tag från laget, eh, så då ja, bad de mig att hjälpa till lite. Så jag satt ju uppe i holken kan man väl säga och analyserade matcher lite. Eh, hade kontakt nere på bänken och ja, nere i periodpausen och sådär. Så, där. Eh, så var det lite kul att liksom komma in i spelet. Som jag sa innan, hade jag kollat dem som åskådare rent eh, liksom nöjesmässigt. Mm. Nu var det ju mer jobba, analysera de andra lagen titta på hur man kan förbättra under matcherna då, eh, och komma med lite tips till, till tränarna och liksom vad man ser där uppifrån. För det blir lite annat, de har ju så mycket att stå i på bänken. Sitta där uppe kan man få en helt annan vy av, av matchen och, och ha lite mer koll taktiskt. Så att, eh, det var ju spännande och, och som jag sa, det var ju för mig också att komma in i matcherna på, på det viset. Det blir mer intressant, det blir mer fokus och sen var det ganska så nyttigt för mig också att komma in i sol spelet Det är helt annorlunda än NHL-matcher. Liksom. Mm. Det är ju, taktiskt tänkande, är ju, det skiljer sig ganska mycket. Eh, så det tog lite tid att komma in i det, men sen eh, körde vi på det, eh, mest på hemmamatcherna då, som är som hjälpte till. Eh, så får vi se om det blir någon, någon fortsättning med det eller om vi hittar någon annan lösning, kanske till hösten. Eh, det ligger vi fortfarande och, liksom på bordet som vi snackar om, då. Eh, men förhoppningsvis blir det något. Men du känner dig ändå intresserad av att ha någon, någon liknande roll kopplat mer till laget också? Ja, och inte kanske tränare, Jag Känner ju inte i liksom, dragen till just nu, utan det är ju någonting annat och kanske lite mer vid sidan om och man hjälper till på ett annat sätt. Ja, men vi har bollat lite idéer och ser om vi kan komma fram till någonting, någonting nyttigt. Spännande. Mm. Örebro Hockey går in på tionde raka säsongen i, i SHL kommande säsong. Var tycker du att klubben står idag, Kalle? Eh, jo men man står ju liksom och väger väldigt nära, som liksom, tar det här nästa klivet upp på de, eh, till de stora lagen känns det som, topp fyra egentligen. Eh, precis under där. Så det, förra året hoppades man ju på det, som var lite skador. Eh, som ställer till det lite och så ja, lite ojämnt spel emellanåt, men man är där och nosar och mm. förväntar sig alltid, liksom, att vi alltid har lite bättre varje år. Så jag tror många förväntar sig att det ska vara lite bättre spel, eh, att man tar något kliv i, eh, i tabellen och förhoppningsvis går, går längre i slutspelet också. Eh, så det blir spännande att se vad som händer nu i sommar också med med signingen, då kommer de nya spelare. Eh, det är väl många klubbar som liksom sitter och väntar, precis som som vi gör det här, men eh, förhoppningsvis så släpper det väl lite snart och då kommer kanske någon ny. Mm. Eh, se ser fram emot det och så hoppas att det blir liksom att man tar det där klivet upp, eh, för det finns potential. Mm. Och ibland är det så att det är skador eller något annat som stör och så, då, då orkar man inte med det. Men eh, förhoppningsvis är man helt och ren och liksom allting flyter på. Då tycker jag att det steget är väl det som man förväntar sig och hoppas på. Med din erfarenhet och kontaktnät, eh, hur ser du på spelmarknaden just nu med allt som, som händer runt om i världen? Eh, men det är svårt, alltså det finns ju mycket från, ja, speciellt då Ryssland med allt som har hänt där. Eh, det blir ju ett, eh, en, en stor skara spelare som kommer därifrån som ska ha, ja, fylla platsen någonstans. Då. Sen så är det väl lite problem som <laughs> det ofta är att liksom komma från Ryssland, och speciellt när man sitter på kontrakt. Då. Um, och det är väl det som tar tid nu. Uh, många sitter och väntar, det är inte så mycket att vänta på. NHL är ju liksom snart klart uh, och de börjar väl skriva kontrakt med andra spelare här nu. Men uh, nej, jag tror att det liksom håller, ju, håller igen ganska mycket. KL sitter på kontrakt på vissa spelare som kanske vill därifrån, men inte kommer ur det. Uh, så får vi se. Det, det tar lite tid. Mm. Så förhoppningsvis får vi se om några månader eller så om det släpper, släpper på lite. Mm. Seri primär, 17 september, Linköping hemma. Vad, vad är dina förväntningar på, på Örebro Hockey under säsongen 2022-2023? Um, spelmässigt så får man hoppas liksom att det för jag tyckte att förra året var ju väldigt bra Sen mm. dippar man lite, förhoppningsvis kan man hålla en lite jämnare nivå. Och Sen som jag sa, då att man tar klivet i tabellen också, hamnar åtminstone på de här topp sex då, så man klarar sig till, till kvartsfinal direkt. Uh, och sen förhoppningsvis kanske lite mer också. Men just det här jämnheten i spelet, om man ska prata om det, så tycker jag att det, det är väl det man kan förvänta sig och hoppas uh, få till. Men som sagt, det är mycket som spelar in. Får man skador på lite nyckelspelare, då kan det bli, bli svårt också. men uh, Vi snackade lite om det innan också, att Förr fanns det ju lite juniorer som steppade upp och verkligen tog klivet. Mm. Uh, det är otroligt positivt med att se att de, de, de klarar av det. Mm. det. Det är liksom inga problem. Sen så är det ju väldigt tufft för dem att matchas dubbelt i 20 kanske J18 också till och med. Man ska ju inte slita ihjäl dem, men det är jättekul att se att de kunde komma upp och, och spela på den nivån utan problem. Och under den tiden så tyckte jag ändå att man höll en ganska så, ganska så bra nivå med tanke på skadeläget. Så, så de gjorde det jättebra. Mm. Ja, just våra unga duktiga spelare, utvecklingssidan har tagit steg år efter år här. Hur ser du på det arbete som har gjorts de senaste åren? Här? Ja, vi är ju det är ju fantastiskt. lördag har ju gjort ett toppjobb, Kalle och Marcus också på juniorsidan, kom in och gjort det jättebra. Nu har de väl lyxen också att Örebro har fått ett, ja, det är de som har jobbat upp det, men det är ett rykte så att folk vill hit. Hockeygym drar ju liksom folk medans, ja, men på min tid var det kanske för länge sedan, men det var det kanske svårt att få ett spel, man får liksom jobba lite mer för det. Nu finns det liksom en dragningskraft hit och det gör det ju mycket lättare, får man solla bland en bra spelare och det, det hjälper ju till. Mm. Uh, men med det, sagt, det är ju de som har lagt upp grunden för det och gjort det jobbet. Så att nu är det bara att liksom casha in och sen fortsätta på det spåret. För Man ska ju inte nöja sig, utan bara se att det här funkar, så fortsätta, fortsätta. Mm. NHL-draften är mindre än en månad bort också. Vad tror du om våra chanser att få en eller flera spelade draftade? Uh, jo, men det är väl ganska hög. Det, det tror jag att grabbarna hoppas på också. Sen. Man vet, vet ju aldrig. Det eh, kan, jag gå, eller, kan jag gå sent, eh, några som inte blir draftade. Eh, man får liksom ta det med en nypa salt eller en klackspark, liksom, att det, det är en bonusgrej. Eh, och sen fokusera på det man har det hemma, och liksom göra det bra. Men eh, Foppa och EP är väl eh, hyfsat högt rankade, så de, de borde ju gå tycker man. Sen får man se. Det finns ju chanser för andra också. Då. Men eh, det blir spännande. Med din erfarenhet, hur viktigt det är det att draftas för att uh, uppfylla NHL-drömmen? Det, det finns ju spelare som tar andra vägar också. Vissa spelar college, odraftade, liksom går den vägen. Det är bara att man ska, ska ha rätt ögon på sig. Sen är det klart, går du tidigt första eller andra rundan, då får du lite extra chanser där borta. Uh, du kommer säkert bli signad och få komma över och testa på något år eller två. Uh, går du senare, ja, det finns ju chansen också. Uh, det är inte omöjligt. Är, men som sagt, det, är ju, kanske det bästa man kan göra är väl att fokusera på det man har framför sig. Göra det bra här hemma och liksom bygga sitt varumärke här. Eh, Tids nog så kommer någon att se mm. vad du går för. Lång och framgångsrik karriär i framförallt St. Louis. Hur, hur är din kontakt med, med St. Louis idag? Det är bra. Jag var där för inte, två månader sedan och hälsade på och kollade två matcher och liksom hälsade på grabbarna och alla runt laget. Um, så det var kul. Sen hade man ju liksom lite lagom kontakt under slutspelet, man vill inte störa liksom för mycket och, och ringa eller skicka meddelanden för då jinxar um, vi inte något heller. Sådär. Uh, men nu är det över, så nu är vi tillbaka på vanlig basis och liksom håller kontakten. Sådär. och då var Det var kul att komma tillbaka när många fortfarande var kvar. så är det, det bort. Det är några år, sedan, det är inte många kvar från när man spelar själv. Så att, uh, det var perfekt att komma över och, och hälsa på en stund. Mm. Det var aldrig aktuellt för, för dig och familjen att, att uh, bosätta där borta? Nej, vi har väl haft som plan liksom hela tiden att, att flytta hem. Uh, sen ska man, ja, Sen Hade vi bestämt oss för det, då är det ju en himla process också att gå igenom en Green Card och mm. bli medborgare. Det kände vi, nej, det var väl inte riktigt uh, aktuellt. Utan Sverige är hemma. Mm. Hur ser sommarplanerna ut? Uh, ja... Det blir lite utflykter hemma i Sverige, skaka till Kanada på ett bröllop, um, ja, ni på västkusten lite. Men uh, nej, det blir lite småutflykter med ungarna och sådär, Kolmården och grejer. Det är rätt skönt. Mm. Härligt Kalle, mm. stort tack för att du tog dig tid att komma hit och får passa på att önska dig en riktigt härlig sommar. Mm, tack tillsammans. Tack till dig som uh, har tittat på det här så ses vi snart igen i ett uh, nytt avsnitt av Studio Örebro.